Välkommen till Frisörstugan, en professionell och modern frisörsalong i Västerås. Vi erbjuder allt inom hårvård med hög kvalitet och rimliga priser. Och vi erbjuder både drop-in och tidsbeställning. Kom in och njut av vår trevliga miljö och våra många professionella frisörer med över 25 års erfarenhet. Visste ni att vi har ett välsorterat sortiment av professionella hårvårdsprodukter? Cirka 20-40% billigare än många andra salonger. Vi säljer bland annat L'Oreal, Vella, Maria Nila, Schwarzkopf och Goldwell. Vi ger gärna tips och råd om vilken frisyr som passar dig och rekommenderar en hårprodukt för just ditt hår.